Ja, men vegovision är det självklara stället om man vill nå veganer och människor intresserade av vegomat idag, skulle jag säga. Det finns ingen motsvarande mässa eller sammanhang i Sverige om man vill faktiskt nå konsumenten och prata med dem på plats. Vi tycker att Vegovision är en fantastisk forum för vårt varumärke. Det är en jättefin crowd som kommer hit och vi tycker det är en väldigt bra arena att visa upp våra nyheter på. Vi har faktiskt varit på flera. Vi var här förra året. Vi var även nere i Göteborg. Jo, samarbetet med Djurens Rätt här på Vegovision har varit otroligt bra. Mycket trevligt. Bra hela atmosfären, upplägget. Vi anser att det här är den största och bästa mässan i Sverige för att presentera produkter och sjukt stort intresse för hela mässan och allting. Så vi är supernöjda. Det är vårt tredje år vi kör det här, tror jag. Så att... Vi tycker det är jätteroligt att vara här. Vi har varit med varje år de senaste 5-6 åren som det har varit Vegovision. Vi tycker det är jättekul att träffa kunder. Vi har ett väldigt bra samarbete med Djurens Rätt. Vi har även deras märkning, våra förpackningar. Men är du företag och vill ställa ut på en plats där alla älskar vego och liksom brinner för det, då är det Vegovision som gäller. Plus att det är jättehärliga människor här. Alla är glada. Väldigt härlig stämning här och det känns som att alla verkligen hjälper varandra och att alla är så glada av att vara här och kunna vara för Djurens Rätt och liknande. Så det känns som att det är, ja, alla stöttar varandra, hjälper varandra. Vi har valt att komma till Vegovision för att det var egentligen ett självklart val. Definitivt. För att träffa alla de här underbara människorna som bara sprudlar av glädje när de äter våra produkter. Vegovision är ju en toppenplats, allra främst för veganska företag. Också kunna visa folk vad som finns, att det finns så himla mycket fantastiska bra märken och produkter. Så det här är ju verkligen optimalt att vara här. Det här är ju en plattform och en mötesplats för alla att umgås, hitta nya grejer, testa ny mat. Nu jobbar jag med Vegovision på 6:e gången i rad, så jag tycker verkligen om den här mässan. Jag delar det med alla utställare, för de säger samma sak varje gång. Det här är den bästa mässan på hela året. För att de får ut så mycket av den. Det är så här rakt in i målgrupp, det är en fantastisk publik, en intresserad publik. Jag som har levt länge på den här växtbaserade kosten lär mig att inspireras hela tiden. Bara det att sitta på stora scenen och träffa massa intressanta människor.